Sista hit-gilla. Ready to race! Gröna på den ordinarie väg och det är Ulf Eriksson som får en blå start. Sista kvar där va? Det var Ulf Eriksson. Det var Ulf Eriksson. Bakom sig, nu kan det vara riktigt tufft för honom. Hulken på tredje platsen. Lundqvist som fjärde, Edo på femte, Sandström på sjätte. Men det är Wall i täten. Vem får först in alternativet? Wall fortsätter. Upp i alternativet går Samuelsson. Det där kan vara ett bra drag. Om man får en halv bil in till pikstil. Det är Ulf Eriksson. Martin Lundqvist. Wall i täten. Det var lite att det är Ulf Eriksson som ligger på andra platsen. Sen har vi Lundqvist. Genom ligger på fjärde platsen. Samuelsson och rätta kroppen kan man få gaffa livet i täten. På Hulken, han är fast i kunder bakom. Det går inte alls för dagen Samuelsson. Nej, det gör det inte. Lundqvist går upp. Inte avslutar det bara. Ute får applåder utav publiken. Ulf Eriksson har det redan. Det är Lundqvist. Gren i ledningen nu då. Vem kan stoppa uppe? Det är inte många. Lundqvist får det redan. Lundqvist är på andra platsen. Ja, Lundqvist. Eriksson är alternativet. Nu avgörs det redan. Ja, nu avgörs det. Och så kommer det komma ut med ledningen i behåll. Det gör han det. Jajamän. Köra Hulken dessutom för det idag. Ulf Eriksson i toppen från Oskarshamn. Var det Lundqvist? Och nu är Lundqvist in och står på platsen. Ja, det gör han. Det ska jag säga att det är Lundqvist som har samma runt när vi har klockat hit. Han är Lundqvist. Han är alldeles strax tillbaka. Och nu närmar det sig ordentligt. Och Lundqvist ska du komma ihåg. Han har en observationsflagg dessutom Lundqvist. Han måste ändå hålla sig lite kylig. Lundqvist står upp och kör ut tillbaka mot Eriksson. De slipper ut flaggan. Ja, det gör de verkligen när varvet är och köra. Det här är definitivt inte avgjort. Det känns upp och börjar gå ner sig. Maskin börjar gå ner sig. Får hoppa till rejält på koppningen här. Nu är det Lundqvist. Nu har vi chansen. Det är sista bandet. Ulf Eriksson mot Lundqvist. Ett halvvarv på lucka. Vi måste nästan få ut sista gången. Kommer det lucka? Ulf Eriksson Martin Lundqvist. Det är sista sväng. Det kommer avgöras i så fall. Ulf Eriksson eller Lundqvist? Ja, Lundqvist är helt utkommad. Lundqvist borde vill åka snabbare. Han har bättre maskin. Han vill ha neddragningar. En maskin på väg ner. Den ska hålla. Kommer på insidan. Nu vill Lundqvist Eriksson. Det är Ulf Eriksson. Det är Ulf Eriksson. Det är Ulf Eriksson. Kommer Martin Lundqvist. Vilken jäkla final! 1 meter till 3 bilar i mål. Jag har banne mig inte sett maken! Och Ulf Eriksson från Oskarshamn RC vinner Småstadafestivalen med tid 15 centimeters marginal före Martin Lundqvist och Robin Sandström. Herrejävlar! Gott folk, applådera! Vilken helsikes A-final! Totalt vansinnigt och vilken finish! Med 25 meter kvar är det ju Sandström som vinner det här. Och så får Ulf Eriksson tillbaka krafterna på tvåans växel och vinner A-finalen med minsta möjliga marginal. Ja, de säger att man ska vinna med stil, men det där var att ta i. Ulf Eriksson från Oskarshamns Rally Racing Club. Han har gjort så många försök här i Motala och äntligen lossnar det med minsta möjliga marginal. Det är bara njuta av publikens applåder på tillbaka vägen för Ulf Eriksson.